kan han få skottet? Han kan ju det. Han har den och så Söderström till Raja Moan. Så ska det vara där. Jajamän, vi sätter 1-0 till hemmalaget. Strand försöker toucha. Ja, det ska vi vara. Nej, ingen åtgärd. Då springt där och så blir det protester. Raja Moan får bli 2-målsskytt och det är inte långt mellan 1-0 och 2-0 när Åsbrink får in bollen. Och Åsbrink snettar in den till Lindqvist som kan göra på det där sättet. Och vilket snyggt spel! Slottnick får sätta dit 3-0! Lindqvist. Ja, titta! Och vi har ju Viktor Söderström igen! Och vi konstaterar 4-0!